Hej allihopa! Ville här bestämde sig för att köpa en matta, så han ringde runt lite folk på Blocket. Även till de som inte sålde än. Okej, men jag ringer nu då. Ja. Hej, mitt namn är Josef, Jesper, Kasper Olsson och jag var väldigt intresserad av din annons på Blocket som du la ut. Ja, just. Okej, men en tjej alldeles nyss, hon ville köpa allt. Okej, men jag... Så jag har lovat henne. Nämn ett pris så kan vi komma överens om något. Jag tänkte bara fråga lite om mattan. Vad är mattan tillverkad? Den har varit så här någon speciell palats eller så? Ja, jag vet faktiskt inte. Men hur många mil har mattan gått? Vad säger du? Hur många mil har mattan gått? Vänta, när bytte du oljan sist? Olja? Ja, man måste ju olja in en matta. Nej. Jo. Det finns ju matolja som du ska så här smeta in mattan i liksom. Men det är ingen så här dammig matta, den har inga löss eller så här damm eller något sånt skit. Jag behöver verkligen produkten så Vilka produkter? Ja men jag tänkte allting liksom, möblerna, mattan och alltså jag kan betala men jättebra. Jag säljer inte mattan. Men bara mattan då? Men det går inte, jag vill behålla mattan. Men hur mycket ska du ha för mattan? Det var mattan som låg där på golvet på bilden. Jag samlar faktiskt på mattor. Jaha, okej. Så jag har en hel odling här. Jag trimmar dem själv och tar hand om dem och så. Är den mysig? Va? Är den mysig? Kan man rulla runt på den? Mysa. 50 000 kan du få för mattan. Varför du driver med mig? Hur mycket kan du betala? Realistiskt sagt, okej. 20 000 då för mattan. Menar du det? Kan jag få 20 000 för mattan? Jag köpte den för 5 500. Ja, men mattan säljer du inte. Nej, den säljer du inte. Det var sofforna och soffbordet. Har du vattnat den med olja och så? Nej, ska man göra det? Ja. Du skämtar att du inte har gjort det. Då håller den inte alls lika länge. Alltså, nej men du måste vattna den med olja, annars kan den inte behålla färgen. 8 000 så får jag mattan och möblerna. Hur snabbt kan man komma upp om man liksom drar på rejält? Om vi ska ni shoppa från en affär, man måste betala 30-35 000 på 80 000 på en 35 000 km i timmen? Ja, men det är ju helt okej alltså. Hur långt har mattan gått? Två! Nej, men hur långt har den gått? Hur mycket har ni åkt med den? Vad har du åkt? Då tror jag att jag bara kan betala kanske så här 700 spänn som max alltså. Du måste vattna den och sen ringer du till mig. För om du säljer den till mig så kommer jag ta väl hand om den alltså. Men vi stryker ett streck. Man kan väl flyga på mattan? Vad ska du göra? Jag tänker flyga på mattan. 2000 priset. 2000 är mycket lite. Ja, men alltså grejen är på bilden så är det typ en liten blodfläck på den. Ingenting fläck på den. Jo. 2500 så har vi en deal. Ja, du pratar om flygande mattan. Snälla du. Vi ska inte prata mer så att det är upptagen nu. Jo, kom igen nu. Jag borde flyga på dem, jag trimmar dem. Så jag kör jättelångt på mina mattor alltså. Har du målat om den eller? Ja. Du har målat om. Du har målat om. 3000 med sås. Det är min sista. Ja, okej. 3000 och du får min sås som jag gör på mattaffären. Tack för att ni tittade på den här busringningen. Vill ni se mer kan alltid lämna en kommentar med förslag på nästa tema. Se även till att gilla och dela den här videon så ses vi nästa gång.